ADHD kan vara väldigt jobbig sambo många gånger. Men ibland kan vara väldigt rolig också. Jag var väldigt impulsiv när jag var barn. Kunde göra saker utan att egentligen tänka efter. Om man är sur eller neutral så är de två ganska lika varandra. Så det kan vara ett problem ibland. Vi är väldigt osäker i att träffa nya människor som inte vet vem jag är. Jag tycker det viktigaste är att man pratar med personen, frågar, vad funkar för dig? Jag gjorde så här, var det bra?